Du har skrivit en sång, ja, som jag skulle vilja att du framför det här. Precis, jag spelar ju en föreställning som heter Heliga familjen som jag är ute på turné med. Riksteatern. Nu, precis. Ikväll spelar jag i Piteå. Ja. Igår var jag i Bratten utanför Lycksele. Har du varit där? Nej. Nej, det är fint. Och du är ensam på den här turnén och vi kan lägga ut det på vår sida så ser man var du befinner dig. Ja, men jättegärna. Kom hemskt gärna. Och då den handlar om min nuvarande familj. Jag träffade en inbiten ungkarl med en inbiten tvåbarnsmamma. Det var en ganska rolig föreställning. Men den landar i en sång om var jag kommer ifrån. Så det sammanfattar väl den här intervjun ganska bra och... mitt liv mellan 12 och 40 år på 3 minuter och 56 sekunder. Det är vinter, vi tjafsar vid Värmdövägen. Det sista minnet jag har. Du tyckte jag skulle ta hand om Hanna. För att du skulle bort några dagar. Sen hade du för bråttom på en väg som var hal som glas. Och livet bytte plats med döden. Och allting gick i kras. Jag berättade direkt för Hanna. Om hur gick till när du dog. Hennes päls blev blöt av snor och gråt. Tills jag var säker på att hon förstod. Jag kände mig som pest smittad med alla skräck målad i pannan. Jag mötte vänner som såg ner i marken. Och jag önskade jag var någon annan. Ibland är det bara skönt att berätta, ibland skär det som en kniv. Och jag vet inte varför jag gör det, men det håller dig och mig vid liv. Jag pratade aldrig om dig med någon. Jag skyddade mig och stängde av. Det var mörkt inne i min rustning. Och tyst som i en grav. Jag blev 18 och flyttade hemifrån. Hanna lämnade vi bort till någon snäll familj med mitt avsked. Var som vanligt allt för kort. Ibland är det bara skönt att berätta, ibland skär det som en kniv. Och jag vet inte varför jag gör det, men det håller dig och mig vid liv. Nu har jag fått ditt barnbarn. Och varje kväll ber hon mig att berätta en Birgittas saga. Det är en anekdot om dig. Som när jag pajar pepparkakshuset med en boll strax före jul. Och när du räddar mig från att drunkna i en pool, tycker hon är kul. Ibland är det bara skönt att berätta, ibland skär det som en kniv. Och jag vet inte varför jag gör det, men det håller dig och mig vid liv. Ibland är det bara skönt att berätta, ibland skär det som en kniv. Fast jag vet varför jag gör det. För det håller dig och mig vid liv. Fint. Tack. Till mamma Birgitta. Du, alltså det som jag tänker på när du sjunger är ju att en människa faktiskt aldrig dör så länge man håller henne eller honom vid liv genom att berätta såna där om pepparkakshuset och såna grejer. Ja, jag tycker det är jätteviktigt. Dels så håller de vid liv och sen så ger det
Vera då i det här fallet som jag berättar för, hon får ju lära känna mig, för det är en stor del av mig, och sin historia i sin farmor, och därmed lär hon känna sig själv.